Utskottets förslag till beslut. Bifalls detta? Svaret är ja. Övergår till näringsutskottets betänkande nummer 3, utgiftsområde 21, energi. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservationen av Mattias Bäckström Johansson med flera Sverigedemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservationen. Finner kammaren bifallet till utskottet, men Oskar Sjöstedt, Sverigedemokraterna, begär omröstning. Godkännande av fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i näringsutskottets betänkande 3. Röstar nej för bifall till reservationen av Mattias Bäckström Johansson med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservationen. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstningen har utfallit med 27 ja-röster, 10 nej-röster och 18 ledamöter.